Fyll på, var snäll och fyll på uppe på etaget. Okej, okay, så för att det här ska funka smidigt va, så är jag som bestämmer här ikväll. Okej, okay. Så nu ska vi ordna lite plats här. Så jag pratar med en och en person, så pekar jag så får de personerna gå upp på scenen och sitta runt här. Så jag pekar ut på personen, så ingen springer upp bara. Det är inte okej. Okay. Ja, är ni med på det? Tack! Så ingen sitter på mattan, och så sitter du och så pekar jag. Och så får ni upp och så sätter ni så pekar jag ut. Det är på konsert, okay. Man. Bra. Så ni gör fyra. Bra, bra för redan. Ni fyra. Tryck på det. Och så ni fyra. Sätter det här längst bak. Ni fyra, längst bak. Längst bak här. Fäll på här bakom. Ni får lyssna på vad jag säger. Ni är här också. Ni är fyra. Hallå. Fäll på här bak. Här. Tack. Och sen ni är fyra här. Längst framför dem. Så fyll ni på eftersom. Kosmos. Orgas. Ni är fyra där. Längst bak här. Så. Och så ni fyra där, för den här, så längst bak här. Okej, okay. Längst bak. Och så ni fyra här, längst bak här. Okej, och så ni två och ni två. Fyll på här bakom. Ja. Hallå. Och så ni fyra här. Längst bak där efter fötterna. Ni fyra. Ni vill sitta där. Okej. Så ni två där bak. Och så ni fyra här. Fyll på där bak. Ja, ta den här sidan. Så, 1, 2, 3, 4. Där bak. Fyra, 4.
Jag får sitta här. Ni fyra, kom på här. Ner med din dator, över kärleken. Ja, och så ni, okej. Okay. Vill ni komma på sig? Okej, okay. Så ni två, okej. Okay. Och fler här som vill upp på sig. Okej, okay. Någon bak som vill upp på sig. Okej, okay, så ni måste nästan komma upp på mig också. För det här ska funka lite. Varsågod. Ja. Mats också, du. Kom upp. Ja. Ja, avsnitt det. Så, fyll på här nu ni, så att vi täpper igen här, så att alla kan komma in. Det finns mycket plats här på gården, så fyll på. Okej. Okay. Okej, okay, så ni fyra där längst fram. Kom här, kom. Va? Ja, kom upp sen. Här ser ut. Ser ut. Sätt dig här. Okej. Okay. Så sätt dig här. Va? Ja, sätt dig. Här finns det plats också. Vill ni sitta här? Kan ni sitta här? Okej. Okay. Är det fortfarande folk utanför? Okay. Så. Kan ni fylla på lite mer där? Ni som sitter där. Snälla. Limma! Det är stor ledare framme. Jag tycker det är kärlekens man, min man! Naturligtvis. Okej, okay, så ni som står här, kan ni vara snälla och sätta er ner? Det är skönt med det. Ulf, Ulf, Valdekrans, Ulf. Sara, finns det plats där uppe? Ja, då ska vi köra igång. Så jag ska hälsa er hjärtligt välkommen hit till Pipeline. Vi har missbedömt läget lite grann. Så det blir en ursäkt för. Men jag hoppas att det här ska bli en jättelyckad kväll. Så
Hoppas ni står ut med att det är så här trångt. Så ikväll kommer alltså handla om kärleken och det är samtal det här. Samtal. Så att, lite grann som kvällsöppet. Så att det, man kan säga vad man vill, så att säga. Men man behöver inte ställa frågor, va? Så att man, men räck gärna upp handen så säger Peka Thomas på er. Vad menar jag, att jag skulle gå runt med den här micken, men det funkar inte, som jag förstår. Thomas är inte riktigt klar än, men snart. Så jag ska ta också en annan sak. Ni får inte röka här nu inne. För att det kommer inte funka. Tack för det. Ska jag säga mer? Nästa vecka kommer Sator hit på torsdag. Med Souls. Då får man stå. Se alla där ute nu. Hör alla. Okej, så nu är Thomas klar att komma in och samtala om kärleken. Så jag tycker vi tar, ge han en applåd. Vi ska försöka att inte vara allt för långvariga, för vi känner att det är så mycket hjärtlig stämning här, och pratar man för mycket då kanske man tar död på det istället. Det är bättre att skrida till verket. Vi ska börja med någonting väldigt viktigt. Är det någon av er som äger en tändsticka? Vi ska göra en positiv handling. Är det någon frivillig som vill hjälpa mig? Får jag se en hand? En tändare. Kom upp du. Jo, kom. Du törs. Det är dina medmänniskor. De... Ni ska vara som när ni tittar på TV, koncentrerade. Det finns en människa som har uttryckt så här, att det är bättre att tända ett ljus än att förbanna mörkret. Och det är det som vi ska göra nu. Vi ska tända ett ljus. Det här ljuset
som vi hoppas kommer att ge oss en liten låga. Har ni ingen livslust här i Sundsvall? Så, tack. Det här ljuset, det symboliserar allas vårat hopp. För det är på det sättet att alla människor, de bär på ett hopp och på en tanke som gör just den människan unik. Idag i många delar av världen så får inte människor säga vad de vill. De får inte tycka vad de vill. De får inte ha vilka kläder de vill. De får inte spela den musik de vill. De får inte dansa som de vill. Det är många som knappt får äta. Det är faktiskt så att 2/3 av jordens befolkning lider av undernäring. Och då talar vi bara om materiell undernäring. Det vill säga att de svälter och de kanske får sova ute. De måste jobba väldigt mycket. De kan inte som vi välja så mycket vad de vill göra med sin tillvaro och med sin fantasi. De sitter i ett slaveri. Fantasi, slaveri. Hör ni, det rimmar. Men vi som har tid och kläder på kroppen och mat och massor med saker, vi är också en del av dem. Om de mår dåligt så mår vi dåligt, för vi ser dem i tv, vi vet att de finns. Det är svårt för oss att gå och bära det i våra små hjärtan varje dag. Men med små, små handlingar, med små, små ljus som vi tänder i mörkret, det kan vara väldigt enkelt, som att hålla upp en dörr åt någon som har svårt att gå, eller ge någon ett glas vatten precis när den törstar som mest, eller att älska någon när de minst förtjänar det. Det är det svåraste av allt. Genom sådana små handlingar i vardagen så sprider sig positivism och kreativitet. Jag hör att ni pratar och att ni alla är väldigt aktiva där nere i hörnen. Det är väldigt bra. Men nu ska ni passa på att lyssna. Och ni ska passa på att prata ni också. För det är inte bara jag som är stjärna här ikväll. Här är alla stjärnor. Jag tänkte börja för att lätta upp stämningen. Så tänkte jag läsa upp ett brev om det vi ska prata om ikväll. Vill ni höra? Ett kärleksbrev från Thomas Di Leva till alla. Det är jag som är Thomas Di Leva. Jag brukar prata om mig själv i tredje person. Men det gör jag bara för att jag tycker inte att man ska ta sin identitet så allvarligt. Utan man ska, medan man är i livet och man hoppar omkring och leker och gör lite som man tycker, så kan man passa på att leka med sig själv och se sig själv lite som en docka, lite så här ovanifrån. Att nu vill Thomas Di Leva klättra i träd. Nu vill Thomas Di Leva gå och klappa en björn. För då blir livet så mycket roligare. Ibland identifierar man sig mycket med sig själv. Där man säger, nej, jag vill inte. Jag vägrar. Visst, man kan vägra. Det är lätt att vägra. Det är lätt att protestera. Men det svåraste av allt, det är att komma med ett alternativ istället för att bara protestera. Och vi måste börja med att komma med alternativ. Men till brevet. Jag vet att jag pratar och pratar och pratar. Ni får stoppa mig om jag pratar för mycket. Ett paradis på jorden. Ett paradis på jorden här och nu är fullt möjligt. Till och med nödvändigt. Om vi vill fortsätta att vara människor.
Vill vi fortsätta att vara människor? Vad tycker ni? Jag vill det i alla fall, och det kämpar jag för varje dag. Mig ska de inte fånga. Jag är fri. Varje människa bär på en dröm som gör just den människan unik bland människor. Varje dröm är en pusselbit till paradiset på jorden. Om alla tror så, så blir det så. Har ni tänkt på det? Att när alla går ihop så här och tror på just en sak, så sprider den sig så fort. Man har till och med gjort försök, eller man forskare har studerat apor, där det visade sig de var skilda åt på olika kontinenter. Men så en dag på en av öarna så tog en av aporna en fruktbit, gick ner i havet och sköljde av den innan den åt den. Och så började alla andra aporna på den ön och titta på det. Så var det fler och fler. Och när det var exakt 100 apor som hade gjort det här, att de istället för att äta frukten direkt gick ner och sköljde den med lite saltvatten så den blev salt. När det blev exakt 100 apor på den ön som hade gjort det, då av någon anledning så spred det här sig till alla andra öar som var isolerade med samma sorts apor, men i isolering från varandra. Det är det som man kallar för inom vetenskapen den hundrade apan-faktumet. Så är det för människor också. Att saker sprider sig på sätt som vi inte riktigt ser. När det blir tillräckligt många som vill en sak, då blir det så automatiskt. Så tänk positivt och låt oss ta ett steg framåt och bejaka varandras önskedrömmar. Tänk att allt är möjligt. Låt alla vinna. Tänk den som uppfinner en tävling där alla vinner. Den människan skulle jag vilja skaka hand med redan nu, innan det har skett, för att ge den stöd. Tänk den tävling där alla vinner. Finns det sådana tävlingar? Någonting att tänka på. Hur skulle man kunna göra en tävling där alla vinner? Genom att lära oss acceptera att allt och alla är lika viktiga och lika bra, växer våra hjärtan. Hjärtat väntar och längtar efter att just vi låter det växa och slå ut i full blom. Ett hjärta i full blom är en rymdblomma. Så vattna era själar med kärlek. Låt sanningen ledas av tilliten och inte tvärtom. Det där låter lite konstlat som en politiker. Låt sanningen ledas av tilliten och inte tvärtom. Men det menar jag att man ska alltid ta reda på sanningen. Och sanningen är ibland väldigt mörk. Men om man har en tillit till det man ser ändå och försöker hitta, då är det lätt att hitta någonting positivt. Det är lätt att hitta de där små ljuspunkterna även i mörkret som gör att det kan börja lysa upp. Så man ska alltid tro på alla människor även om det är svårt. Det är det där igen, att man ska älska människor som mest när de som allra minst gör sig förtjänta av det. Svårt. Men vi måste öva, och vi har det här och jättemånga liv på oss, både här och på andra planeter, och livet går alltid vidare. Vi är eviga inombords i hjärtan. Om mänskligheten satsar mer på samarbete än på konkurrens, så kommer verkligheten att förvandlas till en vacker saga. Det måste jag säga igen. Om mänskligheten satsar mer på samarbete än på konkurrens, så kommer verkligheten att förvandlas till en vacker saga. Säg det till dem som sitter nere på börsen i Stockholm och säljer och köper pengar. De har hittat sin saga i pengarna. Men jag är intresserad av att hitta hjärtats saga. Och den finns
inom alla, och den kan man bara ta fram genom samarbete och genom att inte låta det vara vi och dem, som det blir mer och mer i Sverige idag. Ett land med rasism, våld, där man låser in pensionärerna på ålderdomshem, så stänger man in barnen på daghem istället för att låta pensionärerna och barnen mötas. För det är just när de motsatserna möts som det föds fina saker. Tänk, alla gamla, de har levt länge och de har mycket att lära de unga som just har kommit till jorden. Man ska inte skilja saker åt. Alla kan berika varandra och alla behövs lika mycket. Glöm inte att vi alla är solens barn. Diandes moderjord. Just det. Var tacksamma för ljuset. Var tacksamma för maten. Har ni tänkt på att det är inte så självklart för de flesta här på jorden att de får äta mat varje dag, att de har kläder på kroppen, att de får gå i skolan. Ni som är unga här i Sverige, ni har ett ansvar gentemot alla på hela jorden. För att ni får lära er läsa, räkna, skriva. Ni har en fri vilja. Ni får tycka och tänka vad ni vill. Ni skapar framtiden. Och ni skapar också framtiden väldigt mycket för dem som svälter i tredje världen. Genom era handlingar. Jag tycker ni ska säga ifrån när de vuxna, sådana som jag, tar för mycket plats, för mycket makt. Och när vi håller på att konkurrera ut. Jag vet att ni inte får göra er hörda så mycket, ni som är unga i publiken. Men eran dag kommer. Och då har ni ett ansvar. För ni är medborgare på planeten jorden. Och ni är svenskar. Och svenskar, det är ett speciellt virke. Här har alla mat. Och vi har kläder. Och vi har sängar att sova i, och vi har skolor, och vi har så mycket som vi kan dela med oss av till de som kanske inte har så mycket. Och då menar jag inte bara materia, utan jag menar kunskap, och jag menar kärlek. Vi har mycket kärlek, vi är blyga, men vi har så mycket att ge till hela världen, vi svenskar. Det kan låta som jag är en nationalist när jag pratar så. Men det är inte det handlar om. Utan det handlar om att genom att vi har bollen i laget, vi här i västvärlden, den rika delen av världen, så vi har bollen symboliskt sett, så är det vi som bestämmer hur den ska spelas, vilka som får vara med och spela i laget. Det blir inget bra lag av planeten jorden om det skulle vara ett fotbollslag. Om inte alla får delta på lika villkor och vara med och spela bollen tillsammans. Solen och jorden vill oss väl. Livet är ingen tävling. Det är en skola. En skola som lär oss kärlekens innersta väsen. Kärleken är livet. Livet är allt. Allt är ett. Vi är ett med allt. Det finns inga vi och dem. Det finns bara vi. Med tro stor som en äppelkärna kan vi skapa ett paradis på jorden, byggt av kärlek, där alla är lika viktiga, där alla är bäst, där alla är vi. Kram. Jag ska spela en liten sång innan vi börjar prata om det här.
Så att jag tänker att jag tycker alla, jag ser att det är många som har vänner här. Här är en låt som ni kan mysa tillsammans med era vänner. Ni får tänka att ni sitter framför brasan och myser. Och ni som står, ni får tänka att ni står en meter ovanför marken. Eller varför inte 2 kilometer ovanför marken och titta ner på ett vackert landskap. Sundsvalls skärgård. When the heart is true, when the heart is peace, love is home. Love is home. Ni får säga till om ni inte har gitarren. Men den hördes. Okej. Ska vi se här.
Nu ska vi börja. Är det någon som vill säga något om det som har framgått här? För det är viktigt att inte bara jag pratar. För som jag sa tidigare, alla är stjärnor. Kom igen. Nu kommer den här, det här med en mikrofon. Det här är ett samtal där alla är lika viktiga. Kan du svara på vad det är för förmening med att bry sig om andras omdömen egentligen? Att bry sig om andras omdömen. Man måste alltid bry sig om andras omdömen. Men det lättaste sättet att bry sig om andras omdömen, det är att bry sig om sitt eget omdöme. För att det är på det sättet att människor, de gör inte som man säger till dem att de ska göra så här. Ja, du ska göra så, det är såna här regler och nu ska vi göra så här. Utan de gör ju som man gör. Vi är ju lite härmapor allihopa. Vi tar inspiration av varandras handlingar och så gör vi som alla gör. Som man brukar göra. Det är därför till exempel när politiker säger en sak och sen gör de tvärtom. Varför? Då följer inte medborgarna i landet det de säger. För de ser att de säger en sak och sen går de och gör precis tvärtom själva. Människor, de gör inte som man säger. De gör som man gör. Okej, ska vi skicka micken vidare? Räck upp handen ni som vill ha mikrofonen. Ni som vill ha mikrofonen. Var? Frihet under ansvar. Kan vänta. Ja. Bertil vill ha den. Ja. Hallå. En fråga. Förut och för några år sedan så tyckte alla väldigt illa om dig, eller väldigt många tyckte väldigt illa om dig. De kastade stenar i Gävle och de skrek på konserter ganska, hade många konversationer. Nu mer, i alla fall i Sundsvall, är du älskad av de flesta. Hur känns det? När du inte får någon mothugg nog mer? Jag får ju mycket mothugg, mest i tidningar och så nu för tiden, men väldigt sällan utav människor som går på gatan och vanliga människor. Och det är trots allt på det sättet att det är ni som går på gatan och är vanliga människor. Det är er man vill kommunicera med som en artist. Man vill ju inte kommunicera med journalister eller med någon som skriver och tycker något i en tidning. Utan det är för er jag spelar. Och jag tycker till exempel en sån här gång, när jag inte kommer hit och gör en show, och det är gratis, alla får vara med, fattiga som rika. Man behöver inte ha liksom ett medlemskort, utan alla har lika tillträde. Då är det viktigt också att jag inte sitter här och gör en show för er. Jag vet att många väntar att jag ska stå på händer och kullerbytter och sjunga massa låtar, men det är inte därför jag är här, utan det här är en chans för er att inte sitta och titta på TV, utan att träffas och prata med varann. Och det är inte på det sättet att jag har alla svaren på alla frågor. Ni har minst lika mycket svar. Och i varje liten by, varje liten stad finns det lika många drömmar och visioner som det finns människor. Så kom igen nu, var inte blyga. Har vi någon hand?
heter du? Jag heter Mattias. Ja. Jag undrar, hur vill du att man ska göra så att kärleken frodas i världen? Hur vill du göra så att kärleken frodas i världen? Ja, jag vet inte riktigt, därför så tänkte jag ställa frågan. Hur vill vi göra så att kärleken frodas i världen? Har vi något förslag? Vi har ett här framme. Skicka fram Micke. Skynda då. Stafett. Jo, ju mer man gör bort, ju mer får man kärlek. Just det. Det är alltid så att om man vill ha mer respekt, då ska man behandla andra med mer respekt. Vill man att människor ska vara snälla mot en, då ska man vara snäll mot människor. Vill man, det är precis som med djur eller vad som helst. Är man snäll mot djuren, då blir man djurens vän. Men om man håller på och hugger ihjäl dem och mördar, då känner ju djuren det. Och till slut så springer alla djur så fort man går på gatan, så springer alla skalbaggar och maskar ner och gömmer sig. För de känner vibrationen. De känner ju vad man går och bär på. Och det känner ju vi människor också. Men hur mycket känner vi egentligen? Börjar vi glömma bort att känna? Vad tror ni? Börjar vi glömma bort att känna efter? Frågar vi oss själva vad vi egentligen vill med våra liv? Vad ska vi ha livet till? Det är ju en gåva. Vad ska vi göra? Vad vill vi göra med livet? Vad är livets mening? Har vi någon som vill prata om livets mening här? Har vi någon? Där har vi en! Glöm inte att alla är lärare och elever samtidigt. Speciellt i detta rum. Här är alla lika. Hej Thomas. Hej. Jag heter Jenny. Vad du heter? Jenny. Jenny, hej Jenny. Shh, vi måste höra på Jenny. Ge henne respekt och lyssna nu. Jag tycker att livet, eller meningen med livet, är att man måste älska varandra. Men då undrar jag om du tycker att sex och kärlek hör ihop. Nu tycker jag att det är väldigt viktigt att om man älskar någon på ett särskilt sätt så ska man kunna ha sex med den människan också. Alltså, man känner någonting väldigt speciellt för den särskilt människan. Naturligtvis hör sex och kärlek ihop. Sex är ju någonting av det mest himlastormande känslor man kan uppleva. Man kan säga att en orgasm, känslan av en orgasm, är som att befinna sig i himlen, fast för ett jättekort ögonblick. Men sen är det också viktigt att om man har sex, att man känner att man har sex på grund av kärleken och inte bara för att det är någon slags, precis som åka berg- och dalbana eller åka karusell, utan att det ligger en själ bakom denna vilja. Och det har ingenting egentligen med giftermål eller sådana saker att göra, utan det är bara att man ger så mycket kärlek som man kan i varje ögonblick. Men kärleken idag tycker jag att man ofta vill begränsa kärleken till att den bara är någonting som finns i parförhållanden och när man har sex och när man skaffar barn. Kärleken är allting. Allt vi gör är kärlek. När vi ger så är det ett bevis på kärlekens existens. Och när vi får så är det ett bevis på kärlekens existens. Kärleken, den är allomfattande, den finns i allt. Och jag tycker att människan, hon borde börja forska mer i kärleken.
För det är på det sättet att den som utvecklar sin kärlek, den behöver inte utveckla någonting annat. Ska jag läsa en liten dikt? Vill ni att vi ska sluta? Börjar det bli varmt? Jag läser en liten dikt. Den är skriven av en svensk poet som heter Bo Setterlind, som skriver väldigt fina dikter om alla de här tänkvärda sakerna, om kärleken som finns i vardagen, om människornas samhörighet som finns djupt in i folksjälen om man letar. Ingen är ensam. Ingen är ensam och ingen skall förlora. Alla hör hemma i ett oförgängligt land. Levande och döda, alla hör samman. Världen kan blomma om du räcker den din hand. Styrkan må glöda, listen må segra. Hjärtan som leva är ett skönare mål. Skänk oss ett ämne, räck oss en låga. Kärlekens vilja är ett sannare stål. Svårt är att finna, svårt är att vinna. Gryningens seger som gör vandringen värd. Tro är att leva. Tro är att våga. Tron är den låga som kan lysa vår färd. Får vi se lite händer? Där har vi en hand. Eller vi har den här, där. Du har den hand, eller hur? Vad är micken? Det är lite blommor från fritidsgården i Forsa. Okej, nu har jag micken. Där! Skicka dit den. Jag kan säga någonting på vägen när micken vandrar. För ett tryggt hjärta är ingenting omöjligt. Hallå. Hej, vad heter du? Tolja Ervin. Va? Tolja Ervin. Du måste hålla micken närmare mig. Tolja Ervin. Och hej. Jag är bara lite nyfiken på hur du upplever ditt karma, om det är lätt eller svårt. Mitt karma? Ja. Hur jag upplever mitt karma. Vet alla vad karma är? Nej. Karma, det är egentligen ett indiskt ord. Det är inte ens ett indiskt ord, utan det är ännu äldre än så. Det är ett ord på världens äldsta skriftspråk som heter sanskrit. Och karma, det betyder ungefär att så som du sår, så får du skörda. Så att det menar att om du handlar, om du är till exempel dum mot någon, om du gör illa någon, då gör du illa dig själv. Du kanske inte märker det nu, men någon gång i livet så kommer någon att göra illa dig för att du gjorde illa den människan. Det finns en återverkning på alla handlingar. Det är det, förstår ni? Men det kanske ni märker också, att ofta när man gör någonting dumt, så på ett eller annat sätt så får man sota för det. Tror ni på karmat, eller tror ni att man det spelar ingen roll vad man gör, utan man kan vara jättedum men det spelar ingen roll, utan man kommer inte att få tillbaks. Och är man jättesnäll så får man ingenting för det och sådana saker. Nu pratar jag om karma lite enklare. Det här är väldigt komplicerat. För det är så många som gör så mycket
på planeten jorden idag. Så att det här karmanätet, om ni tänker att varje handling har en mothandling, så är det ett väldigt komplicerat nät idag. Och problemet för människan på jorden idag, nu ska ni lyssna för det här är viktigt, jag hör att ni pratar, men just det här är viktigt. Problemet på jorden idag, och det som gör att vi har svårt att uttrycka vår kärlek, är att vi tänker en sak, vi säger en annan sak och vi handlar på ett tredje sätt. Alltså blir vi väldigt konstlade och det blir väldigt komplicerat allting. Man måste sträva som människa mot att tanke, ord och handling är samma sak. Då är man ett med sig själv. Annars är man splittrad. Ni behöver inte applådera. Det där är någonting som egentligen alla vet. Jag kunde bara säga det. Jag kanske har läst det i någon bok. Och ni kanske går på bibliotek och så läser ni någonting i någon bok. Och sen kan ni säga något vackert. Kanske jag har fått det från mitt hjärta. Det vet man inte. Men orden tillhör alla. Och även om det är jag som säger dem. Så just nu så kan det lika gärna vara ni som säger lika bra saker. Om en minut, eller om en timme, eller imorgon, eller i nästa liv, om ni tror på reinkarnation. Hur jag upplever mitt karma? Ja. Jag upplever att jag är inte felfri. Jag har en del väldigt tunga bördor att bära på. Men jag upplever det som att många bördor som jag bär på tar jag faktiskt på mig på vägen. Jag märker att jag tar på mig bördor väldigt lätt ifrån andra i och med att jag engagerar mig väldigt mycket i människor. Som artist och som medmänniska. Artist, medmänniska, artist, medmänniska, artist, medmänniska. Ibland har jag svårt att skilja på det. När är jag artist och när är jag privat? Jag har väldigt svårt att skilja på det numera. Jag har haft det kanske, ja, sen jag fick mer och mer kontakt med UFO:na. Så igen, där jag kommer ifrån. Så börjar mitt arbete och mitt privatliv börjar suddas ut en gräns. Så jag kan inte längre skilja ordentligt på vad som är arbete och vad som är privatliv. Och jag tycker inte att det är av ondo, utan jag tycker det är bra. Jag lever det jag gör och jag gör det jag lever. Och det som finns i mitt hjärta, det uttrycker jag i mitt arbete. Och mitt arbete är mitt liv. Livet är en skola. Spela en sång nu. Jag tycker, hör ni verkligen den här gitarren? Den hörs mycket. Det är mina öron. Tycker du att man ska höja gitarren eller tycker du att den ska vara så? La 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 la. Ska den vara så? Inte, ska den vara högre gitarr? Okej, okay, jag litar på det. Ni undrar varför jag dricker ur en vattenkanna. Därför att människorna, de är rymdblommor. De har sina rötter i evigheten, inte i jorden. Men vi är här på jorden och leker med allt annat som har sina rötter i jorden och som springer i jorden och simmar i haven. Och de leker med oss. Jag tänkte spela en sång.
spela en, ytterligare en mjuk låt, för att jag vet att ni får ju höra så mycket hård musik. Så ikväll ska vi vara mjuka. Men jag återkommer med ett punkband i sommar. Ni tror mig inte. Dileva and Space Flower. Story is a romance, a poem we can share in love and care. You know that everything is rhythm, a dance inside the heart, that's where we start. So please take part and read. Your dream, open up for love, makes you young, love, makes you young. Creation made of light, so don't be scared. Come drink this water, it's a healing, a rainbow we can see in you and me. It makes us free to reach eternity. Love makes you young. Love makes you young. Love is the healing, the power of eternity. Love is the healing, the power of eternity. So open up and come into the light. Love makes you young. Love makes you young. Love makes you young. Love makes you young. Ni undrar varför jag hela tiden är så pigg och glad, och ni undrar hur jag kan stå emot hela tiden, och hur jag vandrar och jag går och jag står och jag är överallt och jag kör hårt, som komikern Peter Wahlbeck säger. Det är för att jag lever så mycket jag kan, så mycket jag bara kan, i kärleken. För kärleken, den håller en evigt ung. När man inte förmår älska längre, då börjar man dö.
som... Ja, nu börjar det komma händer. Nu börjar ni värmas upp. Det är bra. Var är micken? Ja, varsågod. Vad heter du? Hej. Hej, jag heter Jonas. Hej. Du pratade om att du fick besök av utomjordingar. Det där är det. Och jag tänkte, var kommer du ifrån? Det får jag inte säga. Någon del måste vara privat. Jag är personlig, men inte så privat. Har ni märkt det? Det är för att privat, det är jag med mamma och pappa och med de som tar hand om resterna som kommer hem efter turnéerna och knyter ihop dem igen så att det blir en som orkar ett varv till. Men ja, hade du inget mer att säga? Eller du ville säga? Är det goda utomjordingar? Inte alla utomjordingar är goda. Det är precis som med oss, att det finns många krafter i universum. Hej. Så alla måste vara. Det är dumt när alla börjar skratta när du säger. Hellre att folk skrattar ut den och skrattar när de ser den, än att de börjar gråta. Jag säger igen, vi är alla lärare och elever samtidigt. Det brukar ju vara så här också, ju mer man vill säga någonting, det är ju inte riktigt sämre. Men i alla fall, jag vet. Jag faller ofta i den fällan. Det är ganska svårt att se in i andra synvinklar, på olika anledningar. Om man tar kanske saker och ting personligt och känner efter ganska mycket själv liksom, så är det ganska svårt att säga. Men det bästa sättet att pröva sina idéer, det är att pröva dem genom handling i verkligheten, i vardagen. Då ser man ju om det man tycker och tänker håller, eller om man har mer att lära om. Då lär man ju sig av omgivningen och man ser vad det är man kanske... Jaha, nej, men det där var bra, men det där... Det är nog inte bra om jag inte tar av mig skorna innan jag går in på fina mattan. Speciellt när jag varit ute på åker. Förstår du? Att man lär sig att gå omkring i verkligheten och sprida små ljus och kärlek. Börjar ni bli trötta och vill gå hem nu? Jag ser att det rör sig lite. Vi ska inte bli för långvariga heller. Men har vi några mer händer? Ja, där har vi. Det är bra när kvinnorna vågar prata. Jag vill inte att kvinnorna bara ska vara tysta. Hej. Jag kanske har ett svar på vad du pratade om förut när de sa det här med att när det kändes när du bara fick massa stenar kastade på dig när du var ute. Då när du var ung. När jag var yngre? Ja, just när du började. Men jag tänkte kanske... Love makes you young. Jag tänkte kanske beroende på att du då var så väldigt olik. Du var liksom så väldigt olik av andra då. Det var inte så mycket som tänkte så. Jag tror det började den här tankegången på det här med kärlek och fred och sådana här grejer. Det började komma upp mer nu. Bland ungdomar och sådär. Och som det är lite grann som gjorde under 70-talet. Så det började komma upp igen. Jag känner också att man kanske är född. Då säger jag som Jan Malmsjö sjunger: vår bästa tid är nu. Jag har en liten fråga också. Va? Jag har en liten fråga också. Ja. Vad ska man göra om man blir lämnad ensam när man är kär i någon och slutar en annan? Om
inte blir älskad av den andra och den lämnar en ensam. Om den lämnar den och går ifrån den. Då ska man låsa in sig på sitt rum och gråta ut i saknad och låta den sorgen komma fram. Om det inte finns något hopp, om man känner att, för om man frågar sitt hjärta så känner man att ja, nu är det verkligen slut. Och ibland känner man att det fortfarande finns så mycket kärlek emellan och det kanske bara är någon liten flurra på tråden. Då tycker jag man ska försöka att lösa den. Sätta sig ner och prata med varandra i enrum. Men om det inte går så kan det vara bra att vila från varandra två veckor och se om man hittar tillbaks varandra till varandra. Eller också om man känner, för ibland så känner man att nu är det verkligen slut med den jag älskar. Då måste man lära sig att acceptera det. Och då är sorgen den vägen som man måste gå. Man måste få gråta. Precis som att man skrattar när man är lycklig, måste man få gråta när man har sorg. För gråten och skrattet är egentligen två sidor av samma mynt. Det är så här på jorden att lyckan går alltid hand i hand med sorgen. Får man lycka så kommer man att få sorg också. Lycka och sorg är syster och bror. Och bägge lär oss att älska villkorslöst på längre sikt. Men det, man ska inte bry sig så mycket, tror jag, när man känner att livet håller på att ge en törnar och så. Man får se sig själv som att man är en sten som håller på att slipas till en diamant. Och då måste man, ja, man måste slipa bort vissa kanter och ojämnheter. Och det är det som händer. Den slipen är en kombination utav lycka och sorg i livet. Till slut blir man en vacker ädelsten. Ha den tilliten. Hej. Jag heter Ron och är uppe från Strömsund i Jämtland. Och jag skulle lämna över ett brev till dig från man kan kalla det från min plastdotter. Från din? Plastdotter. Hon är inte min riktiga dotter. Så att, men hon bor i samma hus och jag har ungefär samma roll som en plastpappa. Jag glömde det brevet i alla fall. Men om du skickar det här till Thomas som har ordnat det här. Där är Thomas, han har ordnat det här som har varit i Sundsvall idag. Ställ upp Thomas. Ge Thomas. Ja. Med hjälp av många andra. Så jag tackar dem verkligen. Ge det till honom så vidarebefordrar han det till mig. Fast jag var med då skrev det, så jag vet vad det stod. Det stod att jag skulle hälsa att hon älskar dig. Och att hon tycker att du gör ganska bra musik. Jag försöker kan du hälsa. Hellre lyssna till den båge som brast än att aldrig spänna en sträng. Tror du att eftersom människan har gjort så mycket ont idag, tror du att människan är så ond? Nej, jag tror att allt är gott. Och att det som vi upplever som ont är egentligen inte ont, utan det är brist på kunskap. Brist på information. Brist på upplysning. Har ni tänkt på att man brukar säga kunskap? Samma ord är upplysning. Det vill säga att lysa upp saker och ting. Och det är ofta det när man kallar mystik. Det är ju egentligen att hålla saker lite i dunkel. Men att sätta ett ljus i mörkret. Då ser man
problemen tydligare. Och det ljuset ger kunskap. Och ju mer kunskap vi får om vilka vi är, vad vi gör här på jorden och vad som är möjligt med livet och kärleken, desto mer kommer vi att börja behandla varann som vi är värda att bli behandlade egentligen, det vill säga kärleks. Så det är brist på kunskap? Det, all ondska är en brist på förståelse. Och en brist på förståelse kommer i brist på kunskap. Och när man känner ett tvivel så beror det på att man inte förstår en situation och därför tror man inte på den. Och då kanske man hamnar i rädsla, till och med ilska och hat för att man inte förstår. Och man känner sig åtskild från situationen och man vill in. Och ibland så kan det bli puff bara. Och det är ofta så som det går till. Det beror så mycket på missförstånd. Vi måste lysa upp varandra så att vi kan se klart. Då kan vi hjälpas åt, för då ser vi varandras behov. Nej, enkelt. Vart kommer då hatet ifrån? Jag har sagt. Hatet kommer ifrån rädslan och bristen på förståelse. Brist på tillit. Hej. Hej. Ja, jag tänkte bara säga, jag har börjat se livet på ett annat sätt än vad jag gjorde förut. Till exempel om man ser så att man missar bussen på morgonen till skolan och man blir jävligt förbannad över det för att man blir uppstressad och allt det här. Så tycker jag man ska se så att det är alltid någonting bra i det som sker, vad det är för någonting. Det kan vara väldigt svårt, men jag tror det är väldigt bra att tänka så. Så att om man nu ser som att, ja, det där med bussen då, att man missar bussen, så var det naturligtvis inte meningen att man skulle åka den bussen eftersom man missar den. Och det har fått mig att bli fruktansvärt lugn, eller vad man ska säga. Jag brukar ofta vara så. Jag också, att jag missar bussar och sånt där. För att det var inte meningen. Men man måste alltid försöka. Det innebär inte att man får bli lat. För att om man är lat, då blir det som att man tappar kontakten med alla andra och man måste försöka delta och försöka hinna med bussen. Men missar man den så var det inte meningen. Ja, även precis. Det innebär inte att man får bli loj och tro att allting ordnas av sig själv. Det gör det inte. Utan till och med ödet kan slippa ur ens hand om man inte tar tag i sitt eget öde. Ja, Micke. Sen dit. Först dit, sen dit. Hej. Hej. Vad är det som har gett dig styrkan på den egna vägen de här åren när folk har varit otrevliga och kanske slagit och kastat sig? Att jag alltid haft kontakt med hjärtat, och i hjärtat finns universums själ, och i hjärtat där får alla plats. Det finns bara en religion för mig, och det är kärlekens religion. Jag skulle vilja säga det där med vad som har fått mig att göra mig stark. Jag är inte så stark. Det är ni som lyfter upp mig. Ni lyfter ni upp mig här ikväll, och det vill jag tacka er för. Men när jag känner mig trängd och när jag känner mig liten, då brukar jag alltid ta mig tid att sitta i tystnad och i stillhet och lyssna på min inre röst. För det är oftast inte det som skriker högst inom en som är det man egentligen vill. Utan man måste försöka skingra alla tankar som bara rusar fram. Och försöka stilla tankarna. Stilla allting. Och lyssna till sitt hjärta. För hjärtat, det viskar, och det är en väldigt ödmjuk röst. Och det kan man bara höra när man befinner sig i absolut stillhet. I absolut tystnad. Därför ska man söka tystnaden
som människa då och då för att få råd. För i tystnaden, där får man råd från sitt inre. Tänk på det i dagens värld utav dån och att det är ljud överallt. Tänk att i tystnaden, där hör ni vad ni egentligen är på väg. Nu ska vi avrunda här, för de börjar hålla på att peka på klockor. Så här, jag har massor med människor som hela tiden forslar mig vidare och är snälla mot mig. Ni säger, jag är inte så stark, utan jag blir uppburen om man lyfter mig fram. Jag är egentligen ingen speciell alls, utan alla kan göra precis det jag gör. Men det ska ni inte göra. Ni kan bli inspirerade av det jag gör, men ni måste hitta eran egen sanning, eran egen väg, och den hittar ni i stillheten. Jag skulle vilja så här, att vi slutar med en tyst minut, och sen spelar jag en sång om ni vill, som bonus. Vi börjar med en tyst minut då. Kan alla blunda eller vad ni vill, ni får sitta och titta i taket eller blunda. Varsågod. Kul att spela någon spel. En låt om avstånd. Avstånden emellan oss. Som kärleken kan minska. Kärleken är den kraft som kan förena oss. Kärleken är brobyggaren. Kärleken är hjärtat. Kärleken är kraften som förenar allt. Mellan mig, dig och kärleken finns en evighet. Som ett hav möter stranden jämt av förgänglighet. Krossad faller jag djupare. Låtsas du som om jag inte fanns under ytan, så vet du att även du ska dö.
Men om vi kunde mötas där, så blev vi ett främt tystad. Brinna jag starkare ändå. Låtsas du som om jag inte fanns, så se på mig, se på mig. Om hjärtat kan, och gå med mig, om känslor vet vad det finns och syaren av omhet där, dit vi kan nå, ja det finns luft att alla kan andas där, men bara det dig. Stolt bland tårar. Alla med dig och kärleken finns förgänglighet. Men om vi kunde mötas där, finns en evighet inom oss, vet vi ändå. Inom oss vet vi ändå. Inom oss vet vi ändå. Tack för att ni kom. Vänta, vänta ett tag. Vi glömde en sak. Lycka till på hjärtats väg. Sprid paradiset på jorden. På återseende.